Här vandrar han in, Karl den 16 Gustav. På sätt och vis är kungen och jag nästan lika gamla. Jag föddes ungefär när kungen blev kung. Stockholms slott 1973. Där blir han världens yngsta monark. 27 år gammal och också en av de yngsta i rummet. Vid hans fötter sitter statsminister Olof Palme. Jag tittar på bilderna från trontillträdet och undrar vad som format honom inför den här stunden. Det är något i hans blick jag inte kan släppa. Allt började när jag såg kungen i verkligheten för första gången. Jag var i Indien på en filmresa och kungen var där på statsbesök. Något där och då fångar mig. Jag uppfattade honom en aning sluten, nästan avstängd. Som om han egentligen bara ville bort. När jag växte upp fick jag höra att jag kunde bli vad jag ville, bara jag jobbade hårt. Det har kronprinsen aldrig fått höra. Han har fostrats till en specifik uppgift. Hur har det varit att växa upp i en värld som haft ett syfte framför alla andra? Att skapa en kung. Det har väntats på kungen i över 50 år. Kanske är väntandet en del av ritualen. Jag har fått följa kungen under 2 år och jag har också fått vänta. Och att vänta på kungen innebär ofta att stå och stirra mot en stängd dörr. Innan kungen gör entré blir det alltid tyst.
som på någon outtalad signal. Mobilen måste såklart vara av. Check. Vänta nu, var den av? Japp. Mot min vilja rycks jag med av högtidligheten kring kungen. Det finns en värdighet, något respektfullt som jag tycker är fint. Men jag lyckas inte riktigt spela spelet. Ja, vad gör man här? Nej, bara såna enkla grejer. Nej, bara enkla grejer. Det här börjar bli ganska trångt här. Ja. Är inte det? Nej, inte så. Nej, inte så. Det här är ganska trångt. Jaha, behövs det klippas? Ja, vad gör vi? Klipper. Va? Klipper. Vad är det? Klipp? Behövs den klippas? Ja. Och vad händer då? Den blir... Ful. Jaha, den blir ful? Ja, det är klart. Det blir bara en stor jävla mörk, tråkig bassa pinnar och ingenting. Så man klipper ju bort alla det gröna. Jaha, så att om 10 år så går vi så här? Ja, just det. Om vi inte gör någonting. Ja. Men gör vi någonting då? Ja, måste vi göra. Ja, men det är sådana små detaljer som man inte tänker på. Har det varit en gåva eller ett fängelse att vara kung? Ja. Men jag släpper inte frågan. Nej, jag vet det. Ja. Nej, men det är klart, det är en uppgift. En tuff uppgift. Jättetufft och jättestort. Och varför säger kungen tufft? Ja, därför det är jobbigt. Det är ett stort ansvar på så sätt. Och vara symbol för en nation. Det är ju väldigt tungt ansvar. Känner sig kungen bestulen på sitt liv? Inte direkt så, men det är klart att det var ju mycket som man inte hann med eller kunde göra när man var yngre. Han var den där märkvärdiga lillprinsen. Ja, och de 3 systrarna var liksom en grupp för sig, kan man säga. Och jag hade inte samma uppmärksamhet på oss. Prinsen omges av ett uppfostringsråd och ett utbildningsråd som ska se till att han hamnar rätt. Och rätt när prinsen är 6 år, det är en privatskola i stan. Att som tidigare isolera den blivande kungen på slottsskola ligger inte längre i tiden. Blev kungen särbehandlad i klassen eller var han som en av alla elever? Nej, det gick ju inte. Nej, det var precis som vanligt. Hur tilltalades kungen av lärarna? Ja, kronprinsen ska jag tänka mig. På foton från skolan är det prinsen som spelar alla konungaroller i skolpjäserna. Och när prinsen är skolpolis blir det inte så mycket av trafikdirigerandet eftersom hundratals åskådare och fotografer blockerar trafiken så effektivt att prinsen inte behöver stoppa några bilar själv. Tycker ni det har varit roligt att bli utbildade till skolpoliser då? Ja. Så det har varit spännande saker då? Ja. Tycker Karl-Johan det också? Ja. Prinsen med? Ja. Maria också? Ja. Var det en lugn tid då? Ja, lugn är lugn. Ja, men det är ju som vanlig skola. Det är läsa och läxor, ämnen och allt vad det är för någonting. Under prinsens första skoltid visar det sig att han har läs- och skrivsvårigheter. Men kanske skulle det inte nå allmänheten, för jag hittar en anteckning hos Skolöverstyrelsen från 1956 där det står:
Ordet ordblindhet får inte ens nämnas i samband med detta barn. Det var ett konstant problem att kunna läsa och skriva. Så att det... Och fick kungen någon hjälp med det här? Ja, förmodligen fick jag hjälp, men jag vet inte om det hjälpte så mycket. Man har ju inte gjort något annat än läst extra. På varenda ledig minut har man ju gått på extra lektioner i allting. På somrar, på påskar, på allting har man haft extra hjälp. Och det jag tror jag till och med min far hade. Har kungen liknande svårigheter idag? Ja, jag har väl jätteproblem med det är klart. Vad är svårast? Läsa, skriva eller prata? Ja, det är väl... Ja, nej. Ja, det vill gå inte in på. Det blir bara så. Men och är det här någonting som kungen inte tycker om att prata om? Nej, jag tycker inte det är roligt alls. Varför inte då? Nej, därför jag tycker inte det är roligt. Det är ganska jobbigt. Vad är det som är jobbigt? Nej, men det är sånt som har varit jobbigt att man har levt med. Men då får man bara försöka leva ut de situationer som finns och lösa de problemen därifrån. Men hur har det påverkat kungen då? Ja, det har väl påverkat förmodligen att man kan ha varit blyg och så vidare. Att framträda, för man vet ju att det är svårt. Har det påverkat kungens självkänsla? Absolut, det har det säkert gjort. Säkert, har det eller har det inte gjort det? Ja, absolut. Och på vad sätt då? Jo, men det är klart att det blir så som vi har råkat ut för många i den här situationen. Man tycker det är jätteskojigt att skämta med personer. Sånt tar ju ordentligt alltså. Men pratar ni om det i familjen under uppväxten? Nej, vi pratar inte så mycket i familjen. Dyslexin, den har ju förföljt oss i generationer tyvärr. Min far hade exakt samma sak. Han fick till och med inte ta studenten på Landsberg där han gick. Så er pappa fick inte ta studenten? Nej, inte på vanlig skola, nej. Han togs hem. De ansåg att han klarade inte av det här, utan han fick läsa som privatist. Han hade en person som läste med honom. Min äldsta syster hade exakt samma problem. Hon är en högintelligent person, men skola fick hon inte gå i. Det sågs ju som man var lite trög helt enkelt. Och man hade inte riktigt de verktyg som man har idag. Att hjälpa barn med dyslexi. De var ju inte, va? På loven ansvarar en gymnastiklärare för prinsens fritidssysselsättning. Det är stärkande och danande aktiviteter som skulle passa en grabb. Det var en gammal gymnastikdirektör. Han var kvar och hjälpte till på somrarna som någon slags lekfarbror. Han var väldigt trogen och han tog ju väldigt mycket filmer. När jag tittar på bilderna får jag intrycket att killarna skulle fostras till ett tufft virke. Om man tittar på männen i kungens liv, vilka manliga förebilder har kungen haft? Jag vet inte. Jag tycker det är väldigt svårt att svara på en sån här fråga. Man tittar på äldre personer då, som man var yngre. Men kungen sökte sig inte till någon speciell person eller ville hitta någon fadersfigur? Nej, inte direkt. Men kungens farfar blev aldrig någon fadersfigur då? Nej, inte av den arten. Det tycker jag inte. Han föddes ju på 1800-talet
Det var ett antal år emellan. Och vem är det som har lärt kungen att föra sig då? Jag tittar på hur andra i familjen, hur de beter sig och så vidare. Det är väl så man gör, man tar in intryck. Lillebrorsan, så sedd och ompysslad av sina systrar. Men när prinsen är 13 år beslutar utbildningsrådet att han ska skickas till en internatskola. Långt bort från stora systrar och mamma. Min mamma tyckte det var ganska otäckt att bli helt ensam. Jag var nog inte att hon skulle vara ensam, att jag skulle vara ensam också, tror jag. Men det var andra krafter som tryckte på där. Det sades på den tiden att jag inte skulle umgås med mina 4 systrar. 5 kvinnor med mamma, så att säga. Det var inte nyttigt för en ung man. Så har jag fått förklarat. Ja. Och hur var det att som 13-åring vara utan familjen? Ja, de första åren var ju jättejobbigt. För att borta hemifrån förstås. Det var fruktansvärt. Hur ofta kunde kungen åka hem? Ja, jag vet, det var 1 gång per termin, sen 2. Något sånt där. För man var ju väldigt ensam. Jätteensam. Ja. Just det. Ja, det var ju ganska tufft. Det var en tuff miljö faktiskt. Det var det. Det var ju stängning, man skulle vara läxläsning mellan var det 5:30 och 7:30 och sånt där. Det var 2 timmar. Inlåsta. Nej, inte inlåsta, men inne på våra rum. Men sen de sista åren så var det ju, då hade vi ju trevligt. För mig var det nästan som frihet att kunna göra vad man ville i stort sett. Jag kunde i varje fall ta min cykel och cykla ner till stan när man ville vara fri och hade de möjligheterna. Sommarlov på det stora nöjesfältet Gröna Lund. Jag ser en 14-årig prins. Slips, skjortan knäppt högt upp i halsen. Välkammad och faderslös. Han ser upp på en annan sorts kung. Själva tivoliägaren. Med uppknäppt skjorta, cigg i mun. Klackring på lillfingret. Nonchalant och sorglös. Kanske en förebild som lockar. Voilà, den kungliga semestern. Varje år tar kungen båten från sitt hemmaslott i Stockholm till sitt sommarslott på Öland. Jag kan ta min morgonpromenad som jag redan nu har gjort. Vilken tid tas morgonpromenaden? Är det tidigt? Va? Är det tidigt? Nej, för fan. Nej, efter frukost. Är kungen en morgonmänniska, kvällsmänniska? Nej, absolut inte en morgonmänniska. Nej, inte jag heller. Aldrig. Här var det välkrattat. Ja, men det har man. På morgonen har de faktiskt varit ute och kört här i och med att trädgården öppnade igår här. Men jag brukar ju alltid gå runt så här på morgonen och titta i parken och både njuta och om det är någonting som måste ändras på eller
åtgärdas, något sånt där. Men när man var yngre tyckte man bara var hur roligt som helst att vara här och leka. Och vem är det som bestämmer över växtligheten? Vad Så vi kan- att det vad står vi- ett träd där. Har vad- kungen vad- bestämt det? Jag har ju faktiskt inte ändrat på så mycket. Så det här har alltid sett ut så här. Vad betyder den här platsen för kungen då? Jag har ju varit här sedan barnsben och innan man kunde i stort sett gå. Och jag har tillbringat alla somrar här så det är jätteviktigt alltså. Det här är min favoritplats, det är underbart. Men och hur bokar man upp slottet? Är det som en stuga i Åre? Att det är så här, ni är här de här veckorna, vi är här de. Nej, ja, det är inte bara vi som är här men det är ju familjen är utflugen så de bor ju inte nu i slottet här. De har ju Just bor det. ju ett annat hus här. Just det. Kronprinsessan har ju ett eget hus. Nu kommer de första turisterna. De var snabba. De har stått på grinden och... Såg de att det var kungen? Nej, det har de inte gjort. Men om kungen är här för att slappna av, funkar det ändå att det går turister utanför? Nej, Alltså, vi kanske kan Ja, kom. komma ner här nere. Jag förstår. Gå ner någonstans. Vi har ju köksingång här. Vi kan fortsätta här nere tycker Ja. jag. Området är så pass övervakat, men vi har ju stängsel och det är kameror. Det finns ju mycket vakter och sånt som finns i buskarna. Är det där en Säpovakt eller är det en Ingen turist? aning. Och det kan nog vara någon vakt. Vad händer om kungen vinkar? Nej, det gör jag aldrig. Är det som så att kungen drömmer om en helt vaktlös dag? Den svarar jag inte på. Nej, men det är klart det finns ögon överallt. Mm. Punkt. Så att kungen går inte upp i bara mässingen och ber sig en macka? Nej, förmodligen inte drottningen heller. Jag vet inte hur länge du stannar kvar här. Men... Ja, men jag stannar tills kungen kör ut mig. Ja. Hoppsan. Jaha, nu börjar det lite. Ja, nu var det väldigt mycket folk. Ja. Ja, nu kan vi... Då tar vi en liten... Smyga undan här. Ja. Då tar vi en liten genväg. Nu får vi ut i skogen. Och stort tack. Men går det att fly någonstans? Ja, det är väl här lite grann. Ja. Och i skogen är klart att man är ensam, då är man ensam. Och här. Ja, då får vi hoppa. Man tackar. Man ska inte, man går förbi och så släpper man. Det är klassiskt. Ja, det är lite så här. Ja. Livet på slottet. Som en vignett till Downton Abbey. Inte ett dammkorn. Allt är perfekt. Putsat, vikt, manglat och stärkt. Salar dekoreras med blommor, stakar, silver, men också med människor. Det är en sorts föreställning som spelas upp efter mycket gammalt manus. Kostym och scenografi är i original. Dörrarna kärvar lite. Medelålders män i klackskor, nylonstrumpor, tofsar,
och fjädrar. En look så omodern att den nästan blir modern. Fint queer. Och så huvudrollsinnehavaren. Han som alltid är i fokus. När prinsen tar studenten 1966 är det så många fotografer på plats att en pressläktare rasar. Många upplever ju sin studentdag som en dag ut i sitt nya liv. Hur var det för kungen? För det blev ju ett steg närmare att bli kung. Nej, det var väl inte riktigt så tycker jag, utan det var väl snarare skönt att ha studietiden i varje fall på gymnasienivån avklarad. Sen blev man ju inkallad så att säga, eller gick in i flottan direkt efteråt. Har kungen svårt att lyda order? Nej, snarare tvärtom skulle jag säga. Nej, jag menar, jag är van att lyda order. Det har jag ju gjort hela mitt liv, har jag en känsla av. Är det så? Det är väl hör till uppfostran att man gör det man blir tillsagd att göra och inga övriga kommentarer. Kunde det skapa en splittring hos kronprinsen att vara kronprins som är en aning upphöjd och sen vara på något sätt lägst i hierarkin som aspirant? Ja, lite grann. Det var vissa sammanhang. Ibland blev man ju framplockad när det var i några städer någonstans och fick kanske vara med och representera lite mer än de andra. Och sen skulle man gå tillbaka igen och vara vanlig vaktpost så att säga, vid landgångspost och sådär. Och det var ju lite pikant faktiskt. Men jag läste att det också var en äktenskapsskola på söndagar. Berätta om den. Ja, jag var faktiskt inte med på den. Det var frivilligt. Det behövde inte gå alldeles. Det verkade inte hjälpa för det rapporterades 24 fall av gonorré efter en hamn på Costa Rica. Ingen aning. Nej, så att... Låt oss ro mot hela skiten! Vi har lovat studenterna, vi har lovat folket att vi ska samlas här utanför och att vi ska genomföra en demonstration. Det är en klasskamp mellan två ideologier! En knapp kilometer från universitetet och domkyrkan har kronprinsen sin studerkammare. Jag har 3 sovrum och 1 vardagsrum här. Sociologi och historia kommer jag att studera här under hösten. Vem av er kommer att laga mat här ute i köket? Ja, vi kommer turas om lite grann och laga hemma. Dessutom så har vi fått hjälp av fru Holmqvist som står här borta och sätter just på kaffet nu. Ord. Och sen har Ja, men här är festdag. Ja, just det. Proposition. Banderoller, är det någon som vet hur det här är man gör banderoller? Målar man sådana eller beställer man dem eller syr man dem? Det var ju nästan en oslagbar timing att kungen börjar studera 1968, precis i en våg av studentprotester och när man granskade hierarkier. Vad märkte kungen av det? Det var ju rätt politiskt alltihopa. Vänstervridet. Då ifrågasatte man ju allt i stort sett. Så det var den tidens standard. Blev det på något sätt en katt bland hermeliner att det var en blivande monark bland vänsterradikala studenter? Jag vet inte. Jag är ju svårt att svara på, men det var ingenting som påverkade mig på något sätt. Nej, det fungerar jättebra.
liksom inte fått med den här naturliga debatten som i många familjer finns. Att man är runt ett bord, man diskuterar livligt, alla från ung som gammal kunde pågått någon dialog mellan föräldrar och så vidare. Men mamma var ju ensam med barnen och så vidare, så det var aldrig någon diskussion, det är just någon politik och sånt. Ett foto som griper tag i mig. Kronprinsen är skickad till en industriinvigning. Bakom honom en vägg av demonstranter som vill avskaffa monarkin. Hur var det att få sitt framtida jobb diskuterat, om det skulle finnas kvar eller inte? Ja, det är klart, det känns ju självklart. Just nu pågår en debatt om monarki i riksdagen. Ett privilegium har lämnats åt en enda familj i snart 160 år. Det är så antidemokratiskt som det någonsin kan vara. Jag anser det vara en rent humanitär fråga att en individ och en släkt kan bli frigjord från den här bördan. Vi vill inte vara det sista landet i världen som har monarki kvar. Men kunde kungen se att det fanns något relevant i att diskutera om det är ett orättvist system? Nej, det är klart att det inte fanns från min sida. Min väg var ju utstakad, då gäller det att titta rakt fram. Men som jag sagt tidigare, man ska alltid lyssna och tycka olika åsikter. Det tycker man ska göra. Men det är inte bara monarkin i sig som diskuteras på 60-talet. Utan prinsen som person blir också ifrågasatt. Hans lämplighet som blivande kung. Ska vi ha honom? Och 1969 ger en av Sveriges mest kända journalister, Åke Ortmark, ut en uppmärksammad bok. Och i boken så är han väldigt kritisk till kronprinsen och beskriver kungen, som då var kronprins, som sent utvecklad, hämmad av blyghet, att han verkar vara lite bakom och en plåga att ha till bordet under en middag. Och jag undrar, hur känns det att höra sådana saker om sig själv? Jag kommer inte ihåg riktigt, Ortmark kommer jag ihåg, men boken kommer jag inte riktigt ihåg heller, på så säga. Nej, jag menar att jag skulle bli lite förbannad. Ja. Så hur känns det att ens intelligens diskuteras? Jag kanske var förbannad då, eller jag tror inte vi tog inte åt oss på den här boken på något sätt. Vi och vi, då var jag ganska ensam. Nådde det inte kungen? Fanns det ett skydd kring kungen att familjen kanske tänkte så här, det här ska inte nå honom? Sånt gick ju väl upp på löpsedlar, kan jag tänka mig. Men jag har inget stort minne av det. Jag har inte satt några spår. Men är det en medveten bortträngning eller var det så här, nej, men det var inte något jobbigt ens en gång? Nej, jag kan inte påminna mig helt enkelt. Jag vet inte, kanske okej. Jag kanske har trängt bort det. Det är den gamla luckaren Svensson som kommer. Har du inte hälsat på kronprinsen? Ska du väl börja med att hälsa på? Herregud, jag såg inte. Jag har inte mina glasögon. Jag har stolpen hos. När prinsen är i tonåren vädjar farfar, den sittande kungen, till statsminister Tage Erlander att skjuta fram kungamyndighetsåldern från 21 till 25 år. I sin dagbok skriver Erlander: en tragedi låg väl ändå bakom kungens samtal med mig. Det måste väl ändå vara så att ryktena om lillprinsens sena utveckling och klena fattningsgåvor talar sant.
För det var farfar som önskade att myndighetsåldern skulle vara senare. Informerade han kungen om det? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, men jag förstod väl den tankegången som låg bakom det. Också för att kunna studera och lära mig samhället ytterligare. Jag får mycket order. Så det var bara att bita ihop och gå vidare. Och lärt oss att stålsätta oss. Och varför har ni lärt er att stålsätta er? För att överleva. En prins som sitter i skuggan av sin farfar. Min farfar, han var ju intellektuell, han var extremt kunnig på många ting. Och han var arkeolog och historiker. Han var tung som konstvetare och oerhört ansedd. Hur var er relation? Ja, det var väl inte så där jättenära. Det var jättesvårt att överbrygga en sån tidsgap mellan en äldre aktad och vitter person och en ung spoling. För det var så pass olika intressen. Man höll på med båtar och bilar och hade glatt umgänge. Vi alla var väl unga på den tiden och tyckte det var kul med något nytt. Då var de första diskoteken började dyka upp faktiskt. Det här är diskoteket Alexandra i Stockholm. Här har gjorts besök av kronprinsen. Vad i festen är det som kungen kan tycka om? Men det är väl musik och kul att titta på andra människor. Och cigarrer rökte man väl inte, men jag rökte väl det gjorde vi. Dansade? Ja, absolut. Ja. Prinsens festande och prinsens flickvänner blir en ständig följetong i pressen. Men då anar ingen att hans utsvävningar långt senare kommer leda till svenskarnas största förtroendekris för honom och att han kommer kallas skandalkungen. Jag vet att jag kommer behöva prata med kungen om det här. Men innan jag ens kommer så långt händer något med våra möten. Alla mina intervjuer bokas om och skjuts på framtiden. Kungen ska hit och kungen ska dit. Det tar ett halvår innan jag får träffa kungen igen. Och när vi äntligen ska ses är jag nervös. Vill han ens ha mig där? Ja, det här kom till det fortsätter snö. Okay. Innan vi sätter igång så vill jag bara kolla av att kungen känner sig bekväm så att det inte känns som att... I sådana sammanhang, det är okej. Känns det obekvämt? Ja, jag är inte road, nej. Av att bli intervjuad eller av filmningen? Jag kommer här i 40 år så att ja. Böket varje gång. Ja. Nej, men jag ska säga, jag gick till en terapeut och sa jag är så olycklig. Jag vill att kungen ska tycka att det här är trevligt. Och då sa hon, har kungen sagt ja? Har du hört honom säga ja? Nej.
Har kungen inte sagt ja? Nej. Vadå, jag har sagt ja? Till att medverka? Jag tror ingen alltså det har kungen sagt. Annars skulle det aldrig varit... Medelstvång. Ja, men jag sa så jag hörde inte... Tumskruv på. Jag hörde inte just ordet ja, men jag uppfattade att kungen gick med på det. Men jag hörde inte ordet. Ja, det är ingenting sker utan att kungen har sagt ja. I stort som smått. Ja, men då har jag det här i ryggraden nu. Då börjar vi intervjun. God dag, Majestät. God dag. Tack för att vi får komma hit och filma igen. Ja, det är trevligt att se det här igen. I vilken omfattning är prinsen beredd att öppna sig? Ja, i princip så är jag inte alls beredd. Finns det ögonblick då kronprinsen känner sig riktigt ensam? Ja, det är klart. Man är ju ensam. Det finns bara en kronprins om man nu säger så. Och det är väl många frågor som man inte kan diskutera med vem som helst. Och kanske inte med kamrater, utan man blir hänvisad till en mycket liten skara då, kanske familjen i främsta hand. Prinsessan Sibylla, Sveriges konungarikes första dam och fembarnsmor, har i stillhet avlidit idag på eftermiddagen klockan 4, 64 år gammal. Jag var faktiskt inte hemma. Vi visste ju att mamma var dålig i cancer. Men hur dålig hon var, det förstod inte jag. Så jag åkte till England. Och det har jag liksom ångrat många gånger. Jag tänkte att jag vill inte oroa henne, att jag vet att hon är så dålig som hon var. Vilket är för en idiotisk tankegång egentligen. Så här efteråt har jag funderat många gånger på det. Då blir man ju ännu mer ensam än man var tidigare. Det är svårt att beskriva sin mor. Rent objektivt alltså. Det är svårt. Men för oss var hon ju den medelpunkten i allra högsta grad. Men blev det svårare eller tyngre att bli kung när prinsessan Sibylla hade dött ett år tidigare? Utan att ha henne vid sin sida? Det kanske hade varit lite enklare och klart jag kände väl lite mer totalt ensam. Han kungen berätta för sin mamma att han hade träffat en flickvän? Nej, men jag visste ju liksom inte hur seriöst det skulle bli. Det är ju klart det är mycket enklare att jobba ihop än att vara ensam. Det är tungt och slitet. Jag var ju ensam några år innan. Det här är ju en gammal saga. Det var ju i Tyskland, i olympiaden i München 72. Det var pang. Långt mörkt hår, det har jag alltid tyckt om. Jag var ju ansvarig för alla very important person. Och då kände jag att det var någon som tittade på mig från 1 meters avstånd med kikaren. Och det är klart, det var ju väldigt lustigt. Det var egentligen vansinnigt roligt. Alltså.
Hon var chefsvärdinna och hade ju ett antal värdinnor under sig. Det är många hedersgäster som man ska ta som hand och så vidare. Så att, hon var lika organiserad då som hon är nu. Så att hon hade ju där i kroppen så att säga, gillade att styra och ställa. Och det var ett ämne som jag såg. Hon hade de här egenskaperna som man önskar sig i hennes då senare kommande roll. Och det kunde jag väl känna och märka och se. Och jag har aldrig presenterat en flickvän så snabbt alltså. Men jag tyckte liksom kände redan då hon skulle klara av den uppgiften också. Gjorde hon det? Ja, med bravur. Också idag var det pressen som fick möta de nyförlovade och folkets vägnar. Did you have to think twice before you made up your mind that the man you're going to marry is the king of Sweden? I had to think once. So it doesn't matter that the man you are going to marry now is a king and not just anybody? Well, I think if you love someone, it doesn't matter if he's a director or if he's a president of a company or if he's a king. Yes. Okay, thank you very much. Thank you. Tack så mycket. Nice, close. Det är det där man kommer hem med. Man kan ha, som man säger, debriefing. Man berättar vad upplevde du under den middagen och vad sa han och hon. Och du såg det där och det var inte bra. Det här, så här får vi inte göra nästa gång. Och hur man upplever och ting. Man ser saker från två håll och kan få ut mer av situationen helt enkelt. Härligt att ni sitter kvar i lägenheten. Man är tillsammans, man gör det tillsammans. Kan jag få höra kungens bästa relationstips? Ja, vi lever så i stort och vackert slott här. Så vi har 2 badrum helt enkelt. Det är ganska bra. Det är ju inte alla förunnat att ha egna badrum. Nej. Vad ska man göra då? Kanske en del har kanske ett badrum på övervåning och ett lite mindre på nedervåning. Till exempel. Om man bor i hus? Ja. Annars får man ta med i källaren. Med drottning Silvia vid sin sida skiftar uppmärksamheten fokus. Drottningen hamnar i skärpa. Kungen i oskärpa. Men vid tiden för sitt trontillträde står han fortfarande ensam. I augusti 1973 förs farfar Gustav VI Adolf till Helsingborgs lasarett där han blir liggande i nästan en månad. Det är en älskad kung,
Varje dag kommer hundratals svenskar för att vaka över monarkens sista tid. Några erbjuder sig till och med att bli organdonatorer. Jag insåg att tiden rann ju ut helt enkelt. Då började närma sig allvar. Men det är inte för man ställs inför faktumet sådär. Och då sa jag till mig själv att jag kan inte ändra mitt beteende. Jag är den person jag är. Under den situationen som kom och försöka bygga upp ett liv. Vi bryter nu det ordinarie programmet i samtliga kanaler i radio och television. Vi har ett sorgebud till Sveriges folk. Konung Gustav VI Adolf har avlidit. På filmen där ser det nästan ut som kungen rycker till när en röst ropar "Leve konungen". Ja, därför jag var väl nog inte riktigt beredd på det. De här bevingade orden, "Leve kungen". Det är den här fantastiska kontinuiteten. Det finns inget däremellan, det är liksom bara går i varandra. Så kommer då dagen. På Stockholms slott är salarna dekorerade med män i uniformer. Med skramlande ordnar på bröstet ska konungaförsäkran skrivas under. Ett livsavgörande kontrakt i en gul plastmapp. Och så något som ingen har tänkt på. Karl den 16 Gustav ska möta Sveriges folk. Och det är en mycket utvald skara av Sveriges folk som har blivit kallad hit till rikssalen. Så stiger han då in i det han aldrig igen kan träda ur. Det var enormt laddat. Nu är det så här. Nu får du klara av det här på bästa sätt för framtiden. Och för Sverige. Där kände man verkligen tyngd på axlarna.
Jag vill inte alls anklaga. Hur mådde... Har du tappat fart nu?